Hello, Anna and Annika. First of all, great that you're gathering the audience at the Internetdagarna to discuss diversity, equality, things that are enormously important in today's business environment. For us at Ericsson, this is, of course, a reason for us to actually do better business, that you have diversity, you have equality, you have a sort of a full 360 view on anything you're doing with different backgrounds. Today, Ericsson is 116,000 employees, basically having business in 180 countries. We have some 86% of all nationalities from all around the world. So we're a true global company. Since I took the helm in 2010, we have increased our focus quite dramatically when it comes to diversity and equality. And today, still, we have 22% of all our workforce all around the world is females, women's. Here we have put up a very challenging target that by 2020 we want 30%. And here we're working in each and every country in order to make that happen, because you cannot globalize it, we need the work. And we still believe the most important here is that equality is actually strengthening in Ericsson as a company. When it comes to the leadership of Ericsson, I mean, for many, many years, some 135 years, Ericsson has always been run by Swedish males, guys like me. Today, if you look at my leadership team, I have 5 females reporting to me, I have 6 non-Swedes, and I have actually people, or half of my team is not even sitting in Sweden anymore. And the main reason is that if you want to transform and be part of fighting and competing all around the world, you need that diversity around you in order to be stronger. So I'm sorry I couldn't be with you. I think you have a great focus on the event, discussing equality and diversity, and I wish you all the luck for the day. Thank you. Tack så mycket. Veppis brukar en gammal kollega till mig som spelar handboll kalla honom för. Den gamla handbollsspelaren Hans Westberg. Bara en handuppräckning. Hur många känner sig lockade att söka jobb hos Hans? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Förlåt. Ja. Nej, men vi hade en liten diskussion kring det här och folk som har sett den reagerar på lite olika saker. Vad tyckte ni om filmen, panelen? Var det någonting? Var det en bra reklam för mångfald och jämställdhet hos Ericsson? Ni får, ordet är fritt, internet är fritt. You're just on camera. Det skulle ju kanske varit ungefär så som vi är på scenen här, så är det ju alltid trevligt att ha mer människor som pratar samtidigt. Just för att visa på vilken mångfald man faktiskt befinner sig i. Fler kommentarer på filmen? Då lämnar vi. Eller? Ja. Vi har en ny gäst på scen. Johanna Månsson Gran, välkommen. Dig fick vi ögonen på i somras efter att du hade skrivit ett blogginlägg. Du jobbar som utvecklingschef på iTeam. Ja, det stämmer. Kan få en liten mick där? Ja, det stämmer. Ja, det stämmer, ja. Och ni hade försökt att rekrytera. Ni hade lagt upp en rekryteringsannons. Hur gick det? Det gick bra. Vi hade som mål i samband med det att bredda oss och försöka få in ansökningar från fler avvikande människor, och i vårt fall då så är normen män i 30-35 års åldern som kommer från innerstan, och det fick vi. Men när jag i efterhand liksom utvärderade rekryteringarna så insåg jag att vi ändå liksom kanske hade en hel del att göra, för att precis som någon sa här innan så var vi 20% kvinnor inom den yrkeskategorin som vi sökte jobb för, alltså systemutvecklare. Men vi hade fått in, om det var typ 8% ansökningar från kvinnor. Och det var ju lite tråkigt, tyckte vi. Och tyckte jag framförallt, som ju är underrepresenterad på min arbetsplats. Så jag försökte ta reda på varför, helt enkelt. Mm. Och vad kom du fram till? Kan du nämna någonting som ni hade gjort fel och som ni rättade till sen? Ja, det kan jag göra. Det handlade om representation till stor del faktiskt. För att en sak som var talande när jag gick ut och frågade kvinnor som är systemutvecklare inom branschen då,
det var att på bilden på annonsen så hade vi inga kvinnor, och var det ganska många som svarade. Och det var lite konstigt tyckte jag, för det var faktiskt någonting som jag hade tänkt på innan. Så att jag var med på bilden själv. Ja. Oj, tänkte jag. Och bara, shit, hur ser jag ut egentligen? Var ju en tanke. Men sen efter ett tag så insåg jag att bilden klippte annorlunda i mobilläge. Så jag syntes inte i mobilen. Och det var jättemånga som kollade på annonsen i just mobilen. Så där hade vi ju liksom totalt misslyckats med att då representera oss och visa att ja, men här är jag i alla fall. Så det var jäkla tråkigt. Sen tyckte vissa också att vi hade ett litet grabbigt tilltal i annonsen. Vi sökte en person som älskade programmering, och det var många som tyckte att det var för... Alltså vissa gillade det, men det var väldigt många som tyckte att det var för... mycket fokus på passion istället för att vara fokus på kompetens. Då. Men Ulrika, du håller med Johanna här. Du pratar mycket om förebilder. Att visa upp kvinnor, att kvinnor ska synas, vara liksom, ställföreträdare för någon typ av roll eller något jobb och så vidare. Att det är effektivt. Så du tror att det kan jag vara... Det finns också studier som visar vikten av att det finns förebilder. Och det här är ju genomgående i vårt samhälle. DN gjorde ju någon studie för något år sedan där man tittade på hur många kvinnor som fanns representerade i grundskolans historieböcker i Sverige. 11%. Det är så få kvinnor som lyfts fram och som blir synliga, och det har en oerhört stor påverkan för att se att andra kan, ja men då kan jag också, eller här passar jag in, här finns plats för även för mig. Så visst har en symbolisk viktig betydelse. Vad händer, Emma, när kvinnorna är på plats, tror du? Efter att de har sett en kvinna i en rekryteringsannons, till exempel, så vet vi att ledningsgrupper rent föreställningsmässigt så får det ofta bara plats en eller två kvinna, men flera män, lite grann det temat som du var inne på. Så kommer man in på ett företag där man är en token woman, kanske. Vad händer då? Måste man vara transparent med? Måste man fortsätta att rekrytera? Eller vad ska man göra? Ja, jag tror absolut att man måste fortsätta. Alltså, jag tror inte att det är så bra att sätta människor i den där typen av token situation, för då inträffar alla de här mekanismerna som liksom klickar in oavsett egentligen vilken minoritet man är. Men lägger man dessutom på en könsmaktsordning så blir det ju liksom dubbel effekt av det någonstans, av att vara en kvinna. Så att det tror jag ju liksom ta in flera är ju... Det var en av de sakerna som gjorde... När jag satt i ledningsgruppen, då var jag ju ensam under 2 år. Och sen så när vi bytte rektor så var det första så här, nej, men nu måste vi ta in, liksom, nu ska det vara 25%. Och det är en helt annan sak, för då blir man mycket mer en individ och man har varandra och just det här stötta varandra. Alltså, så att, absolut, det skulle jag säga. Ska vi ta in publiken på lite frågor? Ja. Mm. Vem är det som... Där har vi första handen som jag såg. Så har vi en här sen också. Hej, Nurani Limpuno. Jätteintressant diskussion. Jag gillade särskilt de här 7 tipsen, särskilt det här med att ta referenser på din chef och att bli mer slarvig, så jag ska lova att göra det. Nej, det var mer av en reflektion. Något som jag själv märkte är att hos mig själv är att jag är så otroligt, det är så otroligt viktigt för mig att folk bedömer mig på mina meriter. Men det får olika uttryck som jag bara insett på senare år. En är att jag har organiserat massa event och konferenser där jag sätter en massa andra människor på panelen. Även inom områden som jag kände till bättre än dem. Och sen har jag insett över åren att jag tittar runt omkring och ser att när folk organiserar paneler där de sätter sig själva på panelen så att de själva får prata som experter. Men det andra jag inser är det här med socialt nätverk. Att jag är så otroligt försiktig med att använda mitt sociala nätverk. Inte för att jag inte har självförtroende, utan för att jag inte vill bli anklagad av att ha fått någonting bara genom kontakter. Så det är någonting som, jag vet inte om ni har reflektioner kring det. Att jag även är försiktig att rekommendera andra kvinnliga vänner som jag vet är kompetenta på grund av det. Den tänker jag sno svaret på.
För man ska inte skämmas för det här. Då är det så att Emma, den fantastiska forskaren från Handels, vi träffades på BB. Våra barn leker ihop. Ulrika, den fantastiska kvinnan och författaren, vi har haft barn i samma klass i 10 år. Jon som kommer på eftermiddagen, det är en gammal kollega till mig. Det är klart du ska utnyttja dina sociala nätverk. Det är jättebra. Ingen kommer att säga så här. Nu kanske ni säger det, men de här är ju fantastiska människor. Eller hur? Och mina vänner. Och Annikas vänner också. Min reflektion var inte det här att jag nödvändigtvis kanske... Min reflektion är att jag ser att det är knutet till det här att man som kvinna ständigt måste visa, måste prestera och visa att man är kompetent. Men att du får den här sidoeffekten, och jag tror inte bara det hos mig. Och så ser jag runt omkring mig då att män använder det här. En använder sina sociala nätverk hela tiden. Och det är klart man ska göra det. Men det är just där att du får den här sidoeffekten, något som jag har reflekterat över på sistone. Kan jag svara? Det finns en intressant forskning. Anna Wahl som är professor på KTH i genus. Hon har tittat just på kvinnors och mäns nätverk och hur vi hanterar dem och hur vi är. Och det stämmer väldigt väl överens med hur du beskriver svårigheten att känna att man utnyttjar någon eller att man åker någon slags fil, specialväg förbi andra som har kompetens. Men det visar också att kvinnor bygger nätverk på ett annat sätt. De bygger först genom att lära känna varandra och få förtroende för varandra, få varandras kompetens. Sen nyttjar de varandra genom att öppna dörrar och rekommendera. Så det är inte det där via LinkedIn. Du är på Ericsson, skulle du kunna öppna en dörr till mig? Ulrika heter jag förresten. Så att först är de att bygga relationer och sen öppna dörrar till varandra. Så jag håller med, gör det. Men det här motståndet som du beskriver, det är synligt. Det är många fler än du som känner. Ja, var ni färdiga så hade jag en fråga förut som inte blev besvarad. Jag heter förresten Bo Nilsson. Jag är teknisk fysiker. Jag har sysslat med telekom och IT i hela mitt liv. Bland annat har jag startat Informator, en liten utbildare för ingenjörer och sysslar med utbildning nu. Och jag är en av de första idioterna som började på Linköpings tekniska högskola. Vi var 200 stycken. Hur många tjejer tror ni det var? 2. Nej, det var faktiskt 5. Mm. 4 på industriell ekonomi och 1 på teknisk fysik. Hon är jättetrevlig förresten och heter Irene. Och har jobbat på Ericsson hela livet. Men det är inte så konstigt att ett företag som Ericsson har väldigt lite tjejer när de anställer 400 grabbar och en tjej. Och det tar lite skruv på samma varför det är så få i ledningsgruppen. Va? Och hur många ansökningar om lån har man fått från tjejer som har startat aktiebolag? I min värld startar tjejer enskilda firmor för de vill inte låna pengar. För de vill inte vara i skuld när de behöver vara hemma med barnen. Så har det sett ut i min värld. Hur ser det ut i er värld? Får jag återknyta lite till den förra frågan också? För jag tror det har med samma... Eller i mitt huvud så är det samma fråga. Det gäller egentligen att om man har möjlighet så kan man faktiskt tatuera exempel på ett gott sätt. Och till slut så blir det också normaliserat. Att det inte blir någon udda grej att kvinnor får lån från riskkapitalbolag till exempel. Eller att kvinnor står på scen. Och nu har vi kommit ganska långt här på internetdagarna. Så tänker jag till exempel en utmaning för nästa år kan ju vara att inte ha ett spår som heter var är brudarna. Utan att brudarna är överallt istället. På konferensen som ni såg ett klipp från innan, Stockholm Internet Forum, så har vi kämpat ganska länge med att inkludera jämställdhetsfrågor väldigt aktivt och integrera dem i alla frågor som vi lyfter. Och igår hade vi 52% kvinnor som deltog på en IT-konferens. Och det är ju ett medvetet val som vi har gjort just för att driva de här frågorna framåt. Och därför tycker jag att det som du tog upp, den här vallen på 30% som... För det var du som tog upp, det var det Emma som tog, förlåt. Som just att det är ju det som är intressant när man liksom börjar bygga upp där och sen finns det liksom ingen återvändo när man väl tagit sig förbi den där vallen. Och det borde ju även Ericsson tänka på. Och riskkapitalbolagen som då inte lyckas attrahera några kvinnor överhuvudtaget och så är de förvånade över det. Det måste ju vara ett aktivt arbete förstås. Varsågod. Jo, jag tänkte på det här med som du sa. Man anställer, var det 400 män och en kvinna. Och så tänkte jag även på att man rekommenderar folk man känner.
Och inför den här rekryteringen, någonting som jag faktiskt identifierade som vi på vårt företag brukade göra när vi rekryterade, det var att faktiskt gå till våra nätverk och hitta alltså, nya personer och nya kollegor den vägen. Och det som hände då, det var att vi fick folk som var jäkligt lika oss faktiskt. Så att från att ha haft män i 30-35 års åldern så fick vi fler. Så att det var egentligen den första grejen vi gjorde, att vi slutade göra så i år när vi skulle rekrytera. Så att vi gick ut och satte fram en väldigt tydlig lista på vem vi sökte, och så gick vi ut och tänkte till vilka kanaler ska vi gå ut i. Så att ja, man får tänka på det på, från flera vinklar kan man säga. Snyggt. Hej. Jag har en fråga från publiken här. Ja, jag heter Lovisa. Jag läser datateknik på KTH. Fjärde året. I år var det 32 av 216 som var kvinnor som började få ett program. Så det är ganska få. Men jag jobbar som utvecklare och jobbar med programmering varje dag. Och jag var lite nyfiken på det som du pratade om, Emma, om hur man jobbar med de här organisationerna. För att det känns som att de strukturella frågorna är ganska lätta att lyfta och driva i näringslivet och i organisationer. Men de kulturella, hur tar man upp det och hur driver man det i verksamheten på ett bra sätt? Mm. Ja, och jag tror Ulrika kan det där mer, för att hon är mer ute och driver dem på riktigt i praktiken. Men alltså att skapa den här, jag tror också det, kulturella och genusmedvetenheten, och att inte liksom... ja, skygga för att det faktiskt gör rätt ont en bit på vägen och göra det och liksom ta upp och sätta ord på saker. Det är ju en jätteutmaning. Men du har ju kanske några bra exempel. Du visade ju där på Rambull till exempel. Så åtminstone hade... Det är ju ett sätt att jobba med organisationen, med förebilder, med nätverk, med mentorer. Men jag skulle också... Det är svårt. Det finns flera uppförsbackar. Jag tänker på att du säger att när man väl har kommit över 30%, ja, då är vågen igång. Men riktigt så är det inte. Utan precis som Emma sa, att det finns också... vilket jag märker jätteofta när jag är ute, att det brukar vara ligga 32-33%. När kvinnor kommer över där, då är det kvinnor överallt. Och när kvinnor pratar mer än 33%, då pratar de hela tiden. Och när jag kommer in i organisationen när kvinnor har kommit över 33% i ledande positioner, det jag får höra är att de är inkvoterade överallt nu. Nu tar de över. Är det någon som har läst Urban Express? Kvinnor tar över. Ja. Överallt. Så att då blir det också ett gigantiskt motstånd. Så det här är svårt. Det är en retorik som inte stämmer överens med känslan och upplevelsen. Hej! Jag heter Fredrika och är student, representerar ungdomarna här idag. Jag har en fråga. Det är en tanke som jag har hört mycket om, en diskussion som säger att de absolut viktigaste förespråkarna för jämställdhet är vita medelålders män i chefspositioner. Vad säger ni om det? Vem känner sig manad? Är det jag som ska svara på det? Det är också så. Jag som dessutom jobbar på en myndighet som bara har kvinnor som ledare nästan. Ja, men det är väl absolut sant, och det handlar väl också om att jag tänker mig att det finns möjlighet i det trots allt. Alltså det låter ju dyst när du säger så där, men tänk hur det vore om det inte var några män alls som sa det. Alltså vi måste ju ändå också visa att vi som män kan tycka saker som är rimliga, men också släppa fram kvinnor. Det återspeglar ju det som Nurani frågade om, just att vi måste ändå se till att vi släpper in andra på scen till exempel, och det tycker jag är en god egenskap. Men sen vem som lyfter frågan, det får väl någon annan svara på kanske. Personligen så tycker jag det är superviktigt att när jag är i en situation i arbetslivet där jag kanske är i minoritet då naturligtvis, att mina kollegor kanske aktivt vänta tills jag har talat till punkt och kanske även kan påminna varandra om sådana saker. Så att jag tycker det har
jättestor inverkan till att jag verkligen ska personligen liksom växa och kunna ta ännu mer plats än vad jag hade gjort annars. Så att det är jätteviktigt. Fortsätt alla ni som tänker på det idag. Hej, Kristina Bleiken heter jag. Gammal utvecklare med gammal. På betoning på det. Började koda 85. Numera så rekryterar jag IT-folk, tyvärr för lite kvinnor. Ser ni att vi kan göra någonting i vardagsspråket, vi kvinnor, istället för hela tiden kanske, eventuellt och sådär? Kan vi bli duktiga på att ta plats och ta ett starkare språk? En kort reflektion som jag har. Vi pratar väldigt mycket om att kvinnor behöver ta mer plats, ta större utrymme, prata tydligare, peka med handen. Men jag är inte alls säker på det, utan jag tror snarare vi ska titta på hur kvinnor beter sig, hur de diskuterar helheter, hur de reflekterar. Det finns ett annat språk, och det vet vi inte om det beror på att vi har ljusare röst och bröst, vet jag inte, eller om det beror på att vi har blivit projicerade vissa förväntningar när vi växte upp eller så. Jag tror att vi gör ett misstag om vi ska fösa in kvinnorna i samma form där vi en gång beslutade för vad ett framgångsrikt sätt att agera på som chef. Ja, jag håller helt med dig där, och jag tänkte att det, där för mig har det varit den tanken som också kom från de första frågorna. Det här liksom, ska man använda sina nätverk, ska man liksom promota sig själv och så vidare. Och jag känner samma sak där egentligen, att det inte är givet. Alltså, jag tror att det är väldigt viktigt, alltså ett normkritiskt perspektiv, och att också fundera på hur normen ser ut. Och det är inte givet att det är kvinnorna som ska anpassa sig till den normen som råder faktiskt, oavsett vad det gäller. Jag tycker faktiskt att det är rätt sympatiskt att inte ställa sig själv på scen och att inte tänka på alla människor i form av någon slags instrumentellt perspektiv. Hur kan jag använda den här personen? Så det finns ju också andra sätt att vara. Och det viktiga är ju att få en mångfald av sätt att vara. Du hade ju den kommentaren där, Marcin, också, även Maja, att det är inte vårt beteende, våra selfies, vårt sätt att uttrycka oss, även på internet då, som ska kriminaliseras eller förändras, utan det är hotet och hatet eller diskrimineringen då som faktiskt är ett kriminellt beteende. Så det går ju igen, om du vill. Nej, bara väldigt kort. Det var Maja som ringde också förut. Det är ju jag tror att det här är en jätteviktig fråga att lyfta, och det borde lyftas på fler ställen än det här, för att vi kommer se en väldigt stor utmaning när den ungdomsgeneration som vi idag dömer på väldigt många och hårda sätt växer upp och förväntas bli yrkesaktiva vuxna. Då kommer det här in, alltså att vi kanske inte behöver anpassa oss, utan världen måste anpassa sig efter oss eller våra ungdomar istället. Så det här kommer bli jättesvårt om vi inte som rekryterare till exempel anpassar oss bättre efter det. Ska vi hinna med en sista fråga för publiken? Hej, Mikael Wren heter jag och jobbar inte med IT längre, utan jag jobbar med utbildning. Så jag är lite steget innan här och lyssnade på tjejerna här borta som berättade att på KTH har de lyckats rekrytera 32 av, var det 2 eller 300? 216. Till mina utbildningar som bara är IT-utbildningar så ligger vi någonstans runt 10% tjejer. Och då har vi alltså gjort väldigt, väldigt mycket för att få in tjejer. Problemet är att antalet sökande så är det 5% tjejer. Och jag är här idag för att höra med er som faktiskt jobbar här i branschen och på företagen. Hur ska jag lyckas öka antalet sökande till mina utbildningar? Det är en jättebra fråga som vi faktiskt kommer att parkera. För att efter lunch så börjar passet Det livsviktiga valet, som just handlar om utbildning. Så kom tillbaka efter lunch och så får vi tacka våra fantastiska talare och våra panelister så hemskt mycket. Och sen återsamlas vi här.